Det här är skandal. Jag kan sitta stilla här länge nu. Jag menar, arbetarna byggde det här landet. Min far arbetade 24 timmar om dygnet. Han började arbeta så tidigt så han var tvungen att gå upp en halvtimme innan han kom hem. Så när han kom hem så mötte han sig själv i dörren. Man måste vara trött så han kan säga hej till sig själv en gång. Han grävde Hallandsåsens tunnel med bara händerna. När fingrarna ramlade av, då bet han sig inom berget med munnen så här. Han fick en liten tunna med rockachill som betalning. Den levde jag och mina syskon på i 10 års tid, kan jag säga. Kanske vi fick ha tur att slicka av pappas skosylla. Han har gått fram och tillbaka i grosupprummet där i den jävla gruvan. Sen blev han, då blev han, armarna avslitta i svarven så här. Då blev han ordförande i fackföreningsrörelsen. Blev ordförande kallad för Stumpen. Han hade ordförandeklubban i munnen så här. Ingen jävla hörde vad han sa, men som han sa det. Det kan jag säga. Min mamma var, hon var höggravid med mig. Hon stod och böjde järnvägsräls på ABB så här. Hon sket ut mig på fabriksgolvet. Hon bet av navelsträngen så här. Hon torkade mig med trassasudden i röven. Tryckte ner mig i en termos. Jag skulle hålla temperaturen tills arbetspasset var klart. Sen kom hon hem. Här har du någonting att leka med. Så att mina syskon slängde in mig i skittunnan på utedasset där unga bodde. Sen hon slog sig som en krokig rörtång så här. Inte för att det gillade hon som hårspott. Att den skulle bli rak igen helt enkelt. Sen ska jag sitta och lyssna på den här jävla slipsnålen med könshår i pannan. Och den här den gamla pappershoran. Jag blir så förbannad.